Men skåpet är inte, det är ombyggt så att säga någon gång på 70-80-talet kanske. Nej. Nej, det är det här. Mm. Sitter någon och sprittar ner det, tror jag. Så. Så det är lite halvmodernt, jag ska säga. Mm. Det är isigt ganska gammalt. Om man två knappar upp och ner. På de gamla hissarna har vi ju fettnycklar. På de nya har vi inte alls fettnycklar. Det har ju nästan försvunnit underhållet på. Det är underhållsfria kallande. Oj, nu kommer knappen. Var det mörkt? Och mina lilla finklar försöker skapa. Jävlar vad fettet var tjockt nu när det var kallt. Det går inte att trycka in någonting med lägga. Nej. Tryck på axeln. Du kan få... Kör den. Mm. Så, det är två stycken knappar. Ja, kör ner och... Jag tänker på att du har den här våningsräknaren bakom den så du fastnar. Det går inte så fort sen. Nej, men nu kommer den igen. Ja, man försöker hålla sig långt ifrån själva maskinerna. Då smyger man efter väggarna så man inte fastnar med jackan någonstans. Det blir rätt mörkt. Sen kollar man i växeln lite grann sådär. De är lite blöta. Tar upp att det finns olja. Jo, väldigt vanligt att de här läcker olja va. Så man får ofta fylla på när man är och servar. Du ser här, jag får inte in någonting. Det är för tjockt. Men jag pratar med han som förvaltar den här fastigheten på Wallfast, att den här och Kvarngatan ska försöka få loss lite pengar och bygga om. Så de sjunger på sista versen de här. Kan du köra upp isen? Men han går ju tyst. Allting blir ju trögt så här på vintern om det är lite kallt i maskinrummet. Speciellt fett och sånt blir så jävla. Även den här gejdoggan som jag använder blir tjock. Sista strängen. Hittade någon skyltar eller någonting, eller? Nej, jag tänkte, jag såg att jag undrade just hur den här stannade på högsta, men då kom jag på att det fanns ju sådana här vippar på andra sidan. Ja, precis. Det beror på om de går uppåt eller neråt. Jäklar. Om man byggde maskiner så här så skulle de kunna gå i flera hundra år. Alltså. Men då fick det väl kosta lite grann och sen tog man till lite grann. Det är ju det man har hört. När man själv var ny i branschen att kommer så att gamla hissar kan gå i 100 år och ändå kanske de många år har kanske haft ett dåligt underhåll och service och sådär. Att man inte har smörjt. Ett annat ljud. Hör du det? Nu kommer du. Du får ta den här besiktaren senast.
Idag har vi 14, va? Ja, tror jag. Ja, det borde det vara. This indicator lights up when the elevator moves. Så har de håren här uppe också. Mm. Så man trycker ner nu. Kan ju stanna så att det kan smörja. Fina grejer! Mm. Vi kör lite. 24. Ganska snarligt, va? Jo.
förut. Det är inte du alltså. Ja. Så. Säkerheten att göra. Mm. Om linorna skulle gå av så faller de ner utav tyngden och bryter de här. Va? Kör åt andra hållet. Så att säga. Ser ut som en transformator.